Jag ser att både Ljungberg försöker toucha bollen och bollen studsar upp och den enda chansen att få den på mål är att kläka den. Och jag ser Buffon också komma från vänster sida och när jag väl hoppar upp så försöker jag bara få den bakom och få målet där bakom. Och jag lyckades. Det jag hade tur med var att vi hade gett den i kabort här, så det var skönt när den gick in. Du har så mycket tid i straffområdet och speciellt med italienarna. Och du ska göra med få tillslag och en touch är nog det bästa, så det gäller bara att träffa mål. Och kan du träffa mål så är det chans att det kan bli mål. Ja, det är ju ett helt otroligt mål han gör egentligen. Visserligen gör han såna här grejer man kan se ibland på träning också, men det är inte i matchsituation. Att det är många som jobbar för honom där, men hans sätt då liksom att läsa och komma in och så antar jag instinktivt lösa det på det sättet, det är helt sagolikt. Sen håller han på med sånt här på träning, va? Och på egen hand innan vi börjar träna och sånt här. Han gör ju grejer ständigt och jämt. Han älskar ju sin fotboll. Va? Jag springer till svenska publik, eller där det är min svensk publik, och jag försöker dela glädjen med dem. Och den känslan, den är svår att beskriva. Den kommer bara av sig själv och alla delar med sig med glädjen. Det var dagen efter och alla talade om Zlatan och klacken. Målet vevas nu över hela fotbollsvärlden och i blickfånget står Ibrahimovic från Malmö, som varken orkar eller hinner fira av det där klassiska Zlatan-enet ständigt och jämt. Klart man är glad, men samtidigt är man trött och så media vill, ja, de ställer ju frågor som ibland det hörte med fotbollen att göra, och det så förväntar de sig att man ska säga något skoj och göra stort av det, så man får vara professionell och svara enkelt på frågorna. Mår du bra? Om jag mår bra? Jag har mött toppen, jag har inte mått bättre.